Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Det är en ny vecka och vi gör en liten avstämning med general managern Björn Liljander inför veckan som kommer. Men jag tänkte att vi skulle börja med det som var i helgen, Björn. Och vi börjar med STH-laget som klarade sig kvar i serien. Och vad säger du om tjejernas bedrift till att börja med? Nej, men det är otroligt starkt och otroligt glädjande för laget och ledarna runt laget och också för föreningen såklart att vara kvar i högsta ligan. Det betyder jättemycket för oss att vi kan fortsätta bygga laget för framtiden. Så att, och nu kommer nästa jobb att göras för framtiden när vi vill titta på hur utvecklar vi ungdoms- juniorsidan och skapa tillväxt för att få ett ännu bättre STH-lag i framtiden. Så att, men det var glädjande att vi kunde genomföra kvalet på så bra sätt som vi gjorde och vinna 2 raka matcher. Det är starkt, så att tjejerna gjorde det riktigt bra för sig. Ja, den bedriften att kunna göra det i ett ganska pressat läge såklart. Vad säger du om det? Ja, men det jag tror för några av de här tjejerna så har de varit med lite innan, men för många är det ny erfarenhet också. Så, och det är någonting man har med sig i sin karriär, att spela de här tuffa matcherna när det verkligen står och ska avgöras liksom. Och det är väl det som man tränar för alltid, och man gör en bra sommarträning för att få spela de viktiga matcherna i slutet på säsongen. Och ibland är det ju positivt att man spelar i slutspel, men ibland hamnar man i de här kvalserierna och kvalspelen då. Så att jag tror att det här var ju en erfarenhet rikare för väldigt många av tjejerna, så att, och de gjorde det på ett bra sätt. Så någonstans så kan de ta med sig det för framtiden och bli en bra sak och i ryggsäcken i sina framtida karriärer. Mm. Nu är det ganska ny fortfarande, Björn, men om man tittar på framtiden för STH-laget, vad liksom krävs för att vi inte ska hamna i kval nästa år igen, liksom få ta nästa kliv? Ja, men någonstans så tror jag, som jag var inne på lite innan här, att vi behöver bygga från grunden, att få en bra återväxt och få upp mycket egna tjejer underifrån över tid så att vi kan bygga ett lag med mycket lokala profiler även där. Och så känner jag tycker att vi har bra resurser runt laget, vi har bra tränare och vi har bra fystränare och vi har material och allting som ger bra stödfunktioner för tjejerna, och vi har en bra anläggning och bra faciliteter så att det finns, ramarna finns. Sen såklart så vill vi givetvis kunna locka hit ännu bättre spelare, men också framförallt få fram fler egna tjejer från egna led, så att det är ett arbete som kommer fortskrida här nu. Ja, hur ser återväxten ut så att säga? Kan du säga någonting om det? Nej, men det ser väl lite okej ut i de yngre åldrarna tycker jag. Och någonstans så behöver vi jobba för att få en ännu större tillväxt på tjejsidan. Och där tror jag att många klubbar gör ett aktivt arbete. Och där tror jag att vi behöver göra ett ännu mer aktivt arbete för att fånga upp regionen och bygga intresse kring dam- och flickhockeyn. Men det är på gång tycker jag, och det har hänt mycket de sista åren på dam- och flickhockeyn. Så att det går åt rätt håll, men det finns fortfarande saker att göra. Mm. Om vi då glider in på junior lite grann, Björn, som är inne också i sluttampen av sina fortsättningsserier, både J18 och J20. Hur ser du liksom på deras framfart här senaste tiden i deras fortsättningsserier? Men jag tycker de spelar en bra ishockey. Det har också kommit lite positiva resultat och man har tagit det steg för steg. Och både J18 och J20 och även U16 går som tåget på 16-nivå. Och någonstans så laddar vi för slutspel där med de lagen, och det händer bra saker. Det är många killar som visar framfötterna och tycker man ser en stor utveckling som har skett under säsongen. Och det är ju så i de åldrarna att det händer väldigt, väldigt mycket. Så att från att man startar i augusti till att man kliver in och i mars, april när det ska avgöras så händer det mycket i lagen. Både som lag men också på individnivå. Så att det är kul att se, det händer spännande saker. Mm. Men vad säger du om det? Många J20-spelare har ju fått lyftas upp i herrlaget, och det påverkar ju någonstans både J20, J18 och U16 då i nedåtgående led så att säga, men ändå hålla en hög nivå. Vad säger du om det? Ja, men det brukar vara tufft för U16-tränarna och framförallt J18-tränarna, för det blir en dominoeffekt. När vi rycker från A till A-laget så påverkar det, blir en kedjereaktion hela vägen.
Så någonstans brukar 16-tränarna, det är de som får slita sitt hår och köra träningar med 10-12 man ibland och sådär för att det flyttas upp folk i alla led. Men det är otroligt positivt för individerna att de får upp och träna med de äldre och känna på nästa nivå för sin egen utveckling. Så att även om det påverkar kanske laget och framförallt träningarna ibland på de yngre lagen så är det väldigt, väldigt positivt för den enskilda individen att få träna uppåt och få lite referensram. Vad är det som krävs? Framförallt killar som kommer upp och tränar med A-laget i SHL och får känna på vad är det som krävs i mitt spel för att klara av att vara på den här nivån. Och lära sig och ta med sig det ner sen i sin J20-verksamhet och träna på det med tränarna och coacherna där på daglig basis. Det är en nyttig läropoäng, helt klart. Mm. Om vi tittar på herrlaget då så återstår 4 matcher kvar av grundserien och man kommer tillbaka från en ganska tung roadtrip där det inte blev några poäng, Björn. Om vi ska ta några om den borta turnén som man gjorde då och fick komma hem tyvärr utan poäng. Hur ser du liksom på herrlagets prestationer? Men resultatmässigt såklart en väldigt, väldigt tuff vecka för oss. Det är ju givetvis vill vi ta poäng även om vi spelar bortaplan och göra bättre ifrån oss. Jag tycker vi startar nere i Ängelholm på tisdagen där, så där tycker jag vi gör en riktigt dålig insats faktiskt. Och tyvärr, där är mycket som inte är på den nivå som vi vill att det ska vara. Sen tycker jag att vi kommer upp och gör en mycket, mycket bättre prestation och insats uppe i Luleå. Jag tycker någonstans kanske att vi var värda att få med oss någonting därifrån faktiskt. Jag tycker också att vi gör stora delar av matchen uppe i Gävle på ett bra sätt. Så att prestationsmässigt så tycker jag att det är två ganska bra insatser torsdag, lördag. Men det är inte tillräckligt bra för att det handlar om att vinna hockeymatcher och ta poäng. Och det gör vi inte. Så att vi jobbar febrilt för att ta nästa steg i vår prestation för att komma närmare de här vinsterna som krävs. Vad är det som måste bli bättre för att vi ska kunna knipa de där vinsterna, tror du? Ja, men som alltid så är det inte bara en sak, utan det är många saker i spelet 5 mot 5 som vi tittar på och skruvar på givetvis för att vi ska bli bättre och vinna fler matcher över tid. Men också givetvis special teams. Både penalty killing och powerplay behöver bli bättre. Vi vet att vi har ett otroligt bra powerplay, men det behöver liksom leverera varje match och varje kväll, inte bara ibland. Och det är samma med penalty killing, att vi ska bli bättre där på att inte släppa in puckar när vi spelar numerärt underläge. Så det är många delar som behöver sitta ihop, och vi är klart att vi jobbar ju med allt och sen lägger man mer fokus på vissa delar ibland, kanske spelet 5 mot 5 och sådär. Så det går ju upp och ner under säsong, så gör det för alla lag, och det gäller att försöka få alla bitarna att sitta ihop. Och det är väl det som vi strävar efter hela tiden. Oavsett var vi hamnar så går vi in i en viktig vecka nu då för herrlaget. Antingen liksom att jaga den där säkra platsen eller att förbereda sig inför ett kval. Kan du liksom berätta hur ni jobbar nu för att hitta det där spelet, eller hur hitta den där goda känslan för framtiden? Ja, men vi sitter ju dagligen och utvärderar vårt spel och tittar på hur såg förra veckan ut. Vi summerar alla matcherna, vi tittar på enskilda matcher. Vi bryter ner spelet i 5 mot 5, vi bryter ner det special teams, vi tittar på kedjenivå, vi tittar på individnivå. Och så försöker vi också jobba på de olika nivåerna. Att ibland måste man jobba med den enskilda individen och coacha dem för att få fram ännu mer av deras styrkor. Alla spelarna är ju jätteduktiga på flera saker. Att få dem att göra det de är bra på så ofta de kan. Och sen också gå ut och titta på en kedja eller ett backpar exempelvis. Att hur kan det här backparet spela ännu bättre ihop för att kunna komplettera varandra på ett bättre sätt och så vidare. Och sen då helheten med laget. Så att det jobbas ju på olika nivåer hela tiden för att vi ska bli bättre. Och där har vi ju ett coachingteam med Anton i spetsen som jobbar dygnet runt för att hitta lösningarna och ge spelarna alla möjligheter för att kunna ta nästa kliv. Så att det jobbas aktivt. Och det är ju det hockeymässiga. Jag kan ju tänka mig att det påverkar vilken människa som helst, oavsett om du är fan på läktaren eller spelare på isen, att förlora flera matcher i rad. Hur jobbar ni liksom med de mjuka värdena och med det mentala när man går in i en sån här period? Jag tror det är viktigt att man är lyhörd som tränare i sitt ledarskap, att man känner in gruppen, att man vågar prata om saker och ting, både på gruppnivå men också att man pratar om det på individnivå med enskilda individer. Givetvis så kommer tankar och funderingar hos alla när det går emot, och det är lätt att vissa är duktiga på att lägga mycket skuld på sig själva och vissa vill lägga ifrån sig skulden om man letar efter någon syndabock och så vidare. Men någonstans där att ligga nära både laget, gruppen och individerna, att prata mycket om det. Och ibland också våga blotta sig som ledare, att så här känner jag och så här tänker jag.
Är det någon mer som känner så? Ja, ofta är det så. Då kan man prata om det och så känns det genast mycket bättre när man har fått diskutera det och vända vidare på det och inse att ja, vi är bara människor allihopa och det är klart att tankar och funderingar kommer. Och så jag tror att det är viktigt att man vågar prata om det. Och det tycker jag att Anton och coacherna gör ett jättebra jobb med gruppen och just att fånga upp de delarna också. Så att det är inte bara hockey det handlar om. Och din roll då, Björn, du är ganska ny i HV och även om du har haft den här rollen i tidigare klubbar, så där, vad blir din roll i det här läget? Vad jobbar du med just nu? Men jag försöker ju såklart vara nära coacherna och stötta dem och supporta dem. Givetvis blir det lite närmare Anton som är huvudtränare, att givetvis stötta honom i det dagliga och prata mycket med honom. Och han och sina coacher ska ju någonstans vägleda och coacha spelarna, medan jag någonstans ska ligga nära ledarna runt laget och försöka vara ett stöttande funktion för dem. Och framförallt Anton givetvis då, så att det är väl där mitt fokus ligger kortsiktigt. Sen givetvis så tittar jag ju också på långsiktigt nästa år och framtiden, och inte bara kring herrlaget utan också hur vi som förening ska kunna utvecklas och ta nästa kliv. Så det är ju många spår som pågår parallellt just nu, så att det är en spännande tid. Häromveckan så, nu är transferfönstret stängt så vi ska inte prata så mycket om det, men du plockade tillbaka Herman Träff och breddade truppen lite grann. Kan du liksom, när det gäller en truppsammansättning inför så här slutdelen av säsongen, kan du berätta lite hur du resonerar då? Är det fortfarande några gubbar utlånare på olika håll och sådär? Hur tänker du där? Ja, men någonstans så vill vi ju såklart se till att vi har personalhuset att tillgå så att vi inte blir kort om folk. Och också skapa lite fler alternativ, hur vi sätter ihop lines och skapa lite mer konkurrens i vissa lägen också. Men vi känner att vi är jättenöjda med det som Hugo Fransson har visat upp hos oss. Vi tog hem Hugo här för en tid sedan och han har varit otroligt duktig för oss. Och fick en bra utveckling i Hockeyallsvenskan och kände att nu var han redo för att komma tillbaka. Och jag tycker han har visat att han bidrar i allra högsta grad med sitt spel på ett bra sätt. Samma sak som Träff som kommer tillbaka nu, att han hjälper oss att skapa fler alternativ i line-upen och det kommer vara viktiga matcher nu och vi har rätt så tätt matchschema. Det är 3 matchers veckor har det varit förra veckan och även veckan som kommer här, och då kommer det krävas personal som kan hjälpas åt för att hitta det spelet vi vill. Och det börjar ju redan imorgon då, mot Modo borta, de som ligger precis framför HV71, så att det är ju ytterligare en monstermatch kan vi ju säga då, Björn. Vad krävs av HV imorgon tror du för att kunna besegra Modo på bortaplan? Men vi behöver sätta ihop alla delarna i vårt spel fler minuter. Det räcker kanske inte bara att göra det i 20 minuter utan vi ska göra 60 bra minuter där vi får ihop ett bra 5-mot-5-spel. Där vi är stabila i det defensiva och samtidigt får ett snabbt bra omställningsspel och kan skapa mycket offensivt även i 5-mot-5. Och sen vill vi ha ett bra special teams liksom i båda ändar givetvis. Så att vi vill sätta ihop fler bra minuter och det jobbet pågår och vi ska börja med det imorgon i planen.